Välkommen allihopa, då ska jag visa er hur man fuskar på Pokémon Go. Den nya appen, det nya spelet som hela världen spelar just nu. Väldigt kul, hänt mycket, man ser på nyheterna fram och tillbaka. Du behöver starta appen, logga in sen med din Google-account. Eller, jag tror inte det finns Facebook, men andra sätt. Just nu så ser du, nu ligger jag still här och jag har tagit alla Pokémon som finns runt om mig. För att få tag i de Pokémon som du redan har tagit, så man kan ha dubbletter och så vidare. Det du behöver göra är, det här är ett bra fusk nämligen. Det du gör är att gå in på inställningar. Går du in på programhanteraren. Och sen letar du upp här Pokémon Go. Det du ska göra är att rensa cache-minnet och spelminnet helt och hållet så att det återställs så att du kan plocka dem igen på samma ställe. Så du går upp i level. Här säger du just nu jag har 121 megabyte av enhetsminnet. Och då stoppar jag det först. Då har jag stängt av spelet. Och sen rensar jag data och cache. Så då kör vi där, då startar, då brukar det, nu har det nollats allihop, allting. Så det du behöver göra nu är starta upp spelet. Och sen kör du tillåt, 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 tillåt. Och så loggar du in. Du tror att du kommer få starta om allting, men det gör du inte. Du skriver in ditt personnummer där, eller väljer helt enkelt. Kommer det komma fram? Där har vi den. Så tar vi bara vad som helst egentligen. 87, 10 maj tar vi väl. Så kör vi. Så tar vi Google. Och så loggar vi in med det vi har. Och så kommer det börja där. Och då är det bara att plocka dem igen.